du vill koppla upp dig via ett lokalt trådlöst nätverk för att överföra temperaturvärden eller kanske till ett regionalt LoRaWAN-nät, ja, då kan den här temp-sensorn LoRaTemp vara ett alternativ. LoRaTemp från franska ELA Innovation, det är en IP68-klassad robust temperatursensor för LoRa-teknik, alltså 868 MHz-bandet. Den här tempsensorn, den kan överföra temperaturvärden i upp till 22 år om du har ett tempvärde per dygn. På baksidan så finns det då möjlighet att installera två stycken 14,5 ampertimmars litiumbatterier, och de här kan du själv byta ut om de skulle ta slut. Den här tempsensorn, den kan leverera temperaturvärden i 0,01 graders steg och den har då 16 bitars upplösning. Mätområdet är hela minus 40 till plus 85 grader. Och inom det här temperaturspannet så har sensorn lite olika noggrannhet. Läs mer om det på vår hemsida för att se exakt vad som gäller för den applikation där du vill mäta. LoRaTemp har en robust och industriell kapsling, som jag sa, IP68-klassad och gjord i ett slagtåligt material. Och den här är då både damm- och vattentät, och den är också klassad för att kunna användas i närheten av livsmedelsprodukter. Den här tempsensorn programmeras med hjälp av ett inbyggt NFC-chip, och vi säljer en NFC-läsare så att du kan programmera den från din dator. Om du tänker jobba med LoRaWAN-teknik, så är medveten om att på 868 MHz-bandet så är det en fri frekvens. Det finns många andra användare där. Och det innebär också att det är ingen som kan garantera att överföringen alltid går fram. Jag skulle framförallt förespråka att använda den tekniken i mera lokala miljöer, men det där får du naturligtvis avgöra helt själv. Det finns operatörer som jobbar med LoRaWAN-teknik över större avstånd, och många kommuner har satt upp egna typ lokala LoRaWAN-nät. För mer information om LoRaTemp, andra produkter i den här serien från oss och ELA Innovation, besök vår hemsida www.induo.com, där du också kan chatta med vår kundtjänst. Om du undrar något så kan du naturligtvis då fråga i chatten, eller varför inte slå oss en signal på 08 659 4300. Ha det gott, tack för att du lyssnade, tack och hej.